Hallå mina vänner! Alltså allt är ju fett bra med er. För mig är det sjukt bra. Och idag är det Forza som gäller. Men inte Forza som det brukar vara. Vi brukar alltid sitta och köta Forza Horizon 4. Och det är svinkul, jag älskar det. Och det vi ska göra idag är att vi ska köra Forza Horizon 3. Det här spelet släpptes 2000... Det var 2016. Jag ville säga 2017, men nej, det är 2016 det släpptes. Det släpptes på hösten 2016. Och det utspelar sig i Australien. Så att det är Forza som man vet, fast i Australien. Och det, i mitt minne är att det är asnice. Alltså i mitt minne så är det så bra. Så att idag ska vi spela, se ifall det är lika bra som minnet minns. Och bara kolla in allt som annorlunda. Jag tycker det blir svinkul. Ifall ni också tycker det, får ni gärna ta och droppa en like. Och sen glöm inte bort att checka in min Instagram. För allt det senaste om flytten alltså. Jag håller på att flytta när jag spelar in den här videon. Så att förhoppningsvis går allting bra. Och jag typ visar att ni har lägenheten på Instagram och allt sånt. Alltså. Så att gå in där och kolla. Fett kul, let's go. Jag satt så länge för att installera det. Alltså det tog en evighet. Det är i alla fall inne på Xboxen, det är installerat. Här ser ni fyran bredvid, men det är trean vi ska hoppa in på idag. Alltså. Ifall ni tycker om det, vi har också tvåan. Det var typ, alltså när vi spelade Horizon 2 så hade, jag tror vi fick typ, hade typ 2000 följare på kanalen då. Alltså. Det är helt sjukt. Det var det kul att hoppa in i det, så vi kanske får göra det i framtiden ifall ni vill. Som sagt, droppa en like alltså. Okej, introt verkar... Det här är samma intro man har i fyran, eller hur? Det är 4 år sedan det här spelet släpptes. Vad sjukt! Det känns så konstigt. Forza Horizon 3 Xbox One X Enhanced. Grafik eller sjuk! Det här ser inte ut som det är en dag gammalt, alltså. Wow, vad magiskt! Vi är på väg in, alltså. Vi har en Volvo. Hey, what's up? Okej. Okay. Enter Festival. Så vi väljer... annorlunda menyn ser ut. Garage. My cars. Vad har vi för bilar att välja på? Alfa Romeo 4C med någon svinful vinge. Tackar inte nej till den annars. Alltså. Vi har nog mycket bilar. Ska se om vi hittar någon soft. Jag vet inte vad det här är för bil och varför jag har den. Varför äger den här? Åh, guldig Veyron. Okej, jag kan inte motstå den här. Alltså. Se en guldig bil, då tar jag den. Det är bara så jag funkar. Wow, den här kommer jag ihåg. Den här gjorde vi avsnitt på. Så den här minns jag faktiskt. Hur är grafiken? Jag är nyfiken. Hur är grafiken? 4 år gammalt. Hej, jag sa hej. Åh, ser bra ut inuti. Okej. Ja, du blev spammad. Just det, man har inte varit inloggad på 3 år. De bara, hej, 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 hej. Tjena, tjena. Okej, grafiken än så länge ser... Den är sämre. Det är den. Oj, jag växlar. Vänta, jag växlar manuellt. Det är inte... Åh, just det. De har de här australiensiska eporna överallt. Alltså, fake-eporna. De här Holden. Just det, de här. De glider runt överallt i spel. Just det, vi kör också på vänstersidan. Det är Australien. Vi kör också på vänstersidan. Nej, grafiken är rätt så... Den är inte toppen, alltså. Den är inte toppen, eller hur? Visst är den inte det? Wow, trafikstockningar. 35 bilar. Vad sjukt, det är jättemånga. Det är många bilar ute på vägen i det här spelet. Det är inte, det är inte så här packat i fyran. Det är aldrig sånt här. Man ser aldrig bara randoms åka runt och streetraca. Alltså det är bottar vi ser här framför oss. Men det är fett nice. För eller var det det? Det är fett jobbigt för de tog upp typ hela vägen. Vänta, vänta, vänta. Jag tror jag känner igen mig här. Får vi ta den... inte den här långa raksträckan. Det jag älskar. Jag får kolla det här. Vänta, hur får vi upp kartan? Åh, kartan. Kolla här. Här är liksom staden. Surfers Paradise i stan. Och sen här nere, åh det här stället, jag älskar det här stället, vi måste dit sen alltså. Det är typ värsta såhär sandområdet, och kolla såhär, vattnet är såhär turkost. Alltså jag gillade Australien som såhär setting, för det var på östkusten av Australien var det. Och det var såhär nice. Åh, Hot Wheels DLC, just det. Är den installerad eller? Jag vet inte om det faller ner det, den var helt sjuk, den stunt DLCn alltså. Och sen här nere, okej, här finns ingenting, här är bara, just det, inte regnskog och grejer här. Just det, så här vet du, vatten, waterfall här uppe. Och sen här uppe har vi också öknen, vart är öknen? Här är öknen, dry reservoir, det här kommer jag ihåg. Ska vi testa toppfart med Bugatti då, vi gör det. Fast travel 3000. Man fattar ju direkt att det är Forza, det är ju Forza med en gång. Men det är, nej jag vet, jag tyckte om, alltså jag tycker mer om Australien än vad jag tycker om England. Droppa en kommentar där nere, även fast jag inte spelat Forza Horizon 3. Alltså bara så här, kolla efter den här videon. För er som inte har spelat då. Vad tycker ni mest om? Tycker ni mer om... Vad heter det? Mer om England som så här ställe? Eller tycker ni mer om... Eller tycker ni mer om Australien? Jag tycker Australien känns mer klockrent alltså.
Wow, det är så mycket trafik. Det är så mycket trafik i det här spelet. Det är helt sjukt. Ser ni hur mycket bilar vi måste dodgea och grejer? Varför? Ja, just det. Vänta. Jag bara, varför går det inte att växla? Men jag kör ju manuellt med koppling. Ah! Vilken är kopplingen? Här är kopplingen. Okej. För kolla, när jag växlade innan. Så hör, märker ni? Jag växlar utan koppling. Hur kan jag köra manuellt med koppling på en Bugatti Veyron? Ja, ja. Ställ inga frågor. Testa toppfarten nu alltså. 300. Jag har ju fuktat i 400. Den måste upp i 400 utan problem, eller hur? Den här raksträckan är... Wow, den är jättesnabb. Den här raksträckan är helt sjuk. Wow, 430. Wow, den tuggar på alltså. Nu börjar den. Nu börjar den ta slut. 435 tror jag är toppen alltså. Oh, det är så mycket trafik. Det är helt nytt personligt bästa. Va? Ofta. Så har jag inte kört Forza på... Nice. Totte! Totte och snabbare rekord än oss. Aldrig i livet. Inte Totte av alla. Åh oh, nej, det är en katastrof. Åh oh, wow. Okej, okay, vänta. Vi åker bort hit. Jag vill bort hit. Det här stället. Här. Nu regnar. Det är tråkigt att det regnar. Jag vet inte, det ska bli så fint. För jag gillar den här exotiska säringen. Alltså... Regnigt England. Jag är ledsen, men det är inte jättenice. Regnigt Australien. Okej, det är också rätt deppigt. Kan man, hur låter man det sluta regna? Det måste vi kanske bli bättre sen. Men kolla det här stället. Det är så här stuntparadis. Kan vi byta till någon stuntbil vi har? Cars. Här. Go to auto. Hur byter? Här, my cars. Här byter man. Jag är helt förvirrad om jag inte kört. Alltså. Filter. Kan vi ta typ så här... jag vet inte. Rally? Classic Rally Monster. Ja, men typ det behöver vi. Ja, oh, perfekt. En hurnigan. Vi tar den. Hoppa in. 10 000 spänn för att få bilen levererad. Det är jag glad att de inte har i fyran. Det var ju svindyrt. För kolla det här stället. Det är så magiskt. För det är så här. Det är vatten. Det är öken. Och så är det så här stunt och grejer. Alltså, jag gillar det här. Och just att det är så fint. Alltså, fatta nu när det regnar. Fatta hur fint det är när det är bara soligt och grejer. Alltså det är så magiskt. Wow, nej, men jag gillar det. För man skulle aldrig se något sånt här ställe i Forza Horizon 4. För de ställena... Hela kartan ser rätt så likadan ut i 4. Håller ni med? Att det är, så här, det är väldigt mycket motorväg och engelsk landsbygd. Här är det liksom bara regnskog, stad. Det är allt möjligt. Nytt personligt bästa. Det här kan inte stämma. Två stjärnor. Känns som jag borde ha gjort bättre förut alltså. Kanske inte. Wow, mina inställningar. Jag körde unbeatable. Det är det svåraste man kan ha. Och manuell med koppling. Kan jag tagga ner eller? Kan jag köra på min expert? Varför kör du på svåraste? Sjuk i huvudet är jag alltså. Jag satte mig verkligen in i Forza Horizon 3 och bara nördade det. Alltså jag blev ju riktigt bra på det. För kolla grejen som hände här. Vi kör en bucket list. Jag kommer inte ihåg hur de här funkar alltså. Jag kommer ihåg att de hade dem dock. Men grejen som var problemet för mig med Forza Horizon 3 var att det släpptes precis, alltså jag flyttade från min morsa till min farsa. Det var 2016 så jag vet inte, jag kommer inte ihåg hur gammal jag var, det var inte så 18 kanske. Men jag flyttade till min morsa, eller till min farsa i alla fall. Och sen så köpte jag en laptop, jag köpte en sån här gaming laptop. Och grejen med den var att den var fett nice, alltså det funkade jättebra, det gick jättebra att spela. Nej, vi tar någon annan, den här verkar tråkig alltså. Men det gick jättebra att spela på den, fett bra. Och det funkade jättebra att spela Forza. Men när man ska spela in på Forza, alltså jag vet inte, det är djävulen själv som har typ kodat om det här spelet i PC. Så att det är samma sak med Forza Horizon 4. Jag har en dator nu för 30 lax. Alltså jag skojar inte. Jag måste ha det för så här, all redigering och streaming. Och när jag kör Forza Horizon 4 och spelar in med den, alltså det går inte. Det är omöjligt. Och man måste ha så här window capture. Så att det är katastrof alltså. Det är riktigt katastrof. Här är någon difficulty. Vi hittar någon snygg bil vi kan köra. Jag vet inte att det inte är en fet bil. Men jag vill ha något roligare alltså. Men problemet för mig då. Blev att så här, det gick inte riktigt att spela in på det. Alltså jag lyckades göra det. Men jag spelade med så här låga inställningar. Och laggade fett mycket. Och så här videosarna blev så här laggiga. Och alltså jag gjorde mitt bästa. Jag kollade. Det är så här problem som Forza själva har. Det är därför det är så dåligt att spela in på det när man spelar på dator. Men då blev det som effekten blev då att jag körde inte så mycket. Gud vad mycket det regnar. Vad fult regnet är. Sluta med regnet, hallå.
Men så då körde jag inte så mycket så här Forza som jag borde. Alltså så här, jag spelade inte så jättemycket för att så här, det var så mycket problem med det. Så då körde jag mest så här, när jag inte spelade in, för att det var så omöjligt att spela in på det. Så det är lite ledsen för att det var så mycket buggar och problem. För nu kör jag på Xbox, det är därför det funkar så bra. Drift Zone. Vi ska sladda med den här australiensiska ape-liknande pickupen alltså. Kom igen. Det här går inte jättebra för att vara ärlig. Jaha, jag har ju traction control och grejer på. Där. Bränner sönder ettan. 15 000 poäng. Det är mycket... Try again. Ja, det där gick ju bra alltså. Det där är ju katastrof. 5 000 poäng. Jag vet inte ifall... Alltså det är så svårt att få den här på ställ när vi har... Ja, det går. Men den är så svår att kontrollera med vår traction control och alla ABS och... Vi har ju varenda liten hjälpmedel man kan ha liksom. Traction control är avstängt. Jag tänker att vi bara flyger in i driftzonen så snabbt vi kan. Vi har inte jättemycket kraft i den här bilen. Så att vi får försöka bara one-taka det här. Ja, bra poäng. Switcha. Ja, kolla vilken skillnad blev nu sen av traction control och hade lite kraft. Ja, kolla nu. 30 000. Sista kurvan. Kom igen. Kraft. För mycket, men det går bra. 43 000. Nej, men jag måste säga, regnet på skärmen. Alltså, tack gode gud om man tagit bort det i fyran. Det var hemskt. Snygg meny när man fick sina pengar dock. 6 miljoner har vi i spelet just nu. Riktigt snygg meny när man fick sina pengar. Level 334. Ja, okej, det funkar annorlunda det här spelet. För i Forza 4 så blir man typ level 100 och sen blir man level 0 och så får man en stjärna. Sen så blir man level 200 så får man en till stjärna. Fattar du vad jag menar? Så det funkar lite annorlunda här. Den här kommer jag ihåg är så sjukt svår. Forge your own path to the city in the two... Eller in the Audi racebil, rallybil. Jag kommer ihåg hur sjukt den här var, för det är en sån challenge. Man ska köra in till stan. Och det låter lätt, men det här är helvetet på jorden om jag minns rätt. Alltså. Okej, vi måste lyssna lite på radio sen. Alltså det här spelet hade så otroligt bra radiolista. Alltså låtarna i det här spelet, det var typ hälften av låtarna hade jag på min Spotify-spellista innan jag spelade. Det var helt sjukt. Jag bara, vänta, det här låten brukar jag lyssna på. Det var så nice. Fyrans låtlista är helt okej, okay, men den är inte som... Varför gjorde jag sådär? Den är inte som trean. Alltså trean och tvåans radio-soundtrack har varit sjukt. Okej, okay, kom igen. Akta träden. Alltså, skojar. Jag säger det här är... Vi kan ta en vänster där. Så vi testar att ta en vänster. Full broms. Okej, bra väg. Vi ska bara ta oss i stan. Alltså, det är allt vi är ute efter. Kan vi köra first person? Oj, vad annorlunda. Ser ni molnen? Vad sjuka de ser ut. Det ser ut som om man tar den från så här phone eller från så här... Från så här Windows XP. Fattar du vad jag menar? Det ser ut som om man tagit en vanlig random bild på moln i verkligheten och bara... Klick! Kolla grafiken! Grafiken är asnice ändå. Visst, grafiken är kanske inte lika bra. Men jag tycker jättemycket mer om det så här färgpalett och hur allt ser ut. Alltså man mår fett bra när man kör det här spelet. Alltså seriöst, den här grafiken är så nice. Erkänn! Det är så här vackert. Kolla vad fint det här är, va? Nej, det är asnice! Wow! Gud, jag uppskattade inte Forza 3 nog. Jag gjorde verkligen inte det. För mig var det så här, alltså jag bara, det är ett nice spel. Men jag uppskattade inte så mycket som jag borde. Kom igen! Tack och gud. Det är magiskt det. Det här är magiskt. Och kolla, nu är vi bara inne i värsta gröna området. Så helt annorlunda. Och vi bara kör legit off. Seriöst, nej. Nej, det är en mur där. Nej. Men nu är vi... Nej, alltså det här är det värsta jag varit med om. Den här suger. Den här suger, alltså. Kolla, nu är vi på så här små vägar på asfalt. Alltså det är så nice. Och ja, här är ett farthinder, eller farthopp. Jag kommer ihåg det här stället. Det är någon lite så här rally-stunt byggnadsplats. Nej, okej, det är en byggnadsplats, men man kör stunt så här. Det är det. I grund och botten är det en byggnadsplats. Men ja, ni fattar. Det är så sjukt, jag ser ingenting vart vi ska. Jag bara siktar mot stan, jag skojar inte. Och mitt liv är i Guds händer just nu, alltså. Kom igen. Och vi ska... Det här kanske kan gå alltså. Okej, vi ska ta en snabb höger framme. Kom igen, fullt ös. Kom igen, 8 sekunder kvar, seriöst. Jag har kört så bra. 6 sekunder, 5. Hinner vi ens?
Hinner vi? 3, 2, 1. Målen är här. Där, vi var. Oh, nej, nej, jag har klarat den där en gång förut. Jag tänker aldrig klara den igen. Ja, den suger. Alltså jag minns hur jag satt och typ grät och körde den där. Alltså. Men jag älskar sånt. Det är så det ska vara när man kör. Alltså i vissa bilspel så ska det finnas så svåra saker att göra. Det ska gå och bara så här chilla och spela igenom spelet lätt. Men man ska också sitta där så här ibland och bara sitta och försöka något i typ timmar tills man klarar det. Det finns ingen bättre. Wow. Kolla grafiken nu. Seriöst. Grafiken är inte lika bra, men det här spelet ser bättre ut än 4:an. Jag är seriös. Det här spelet ser bättre ut än 4:an. Kan vi gå in i fotoläge? Det här ser mycket bättre ut än 4:an. Alltså så här, allting, blå himmel, all sand, bara bilen, för bilen exploderar ut. Alltså den bara sticker ut och den ser så bra ut. Alltså mina ögon bara wow, vad är det här? Jämfört med 4:an där allt är lite så här mellanmjölk. Fattar du vad jag menar? Bara, det här är ett spel. Jag vill bara vara i den här världen. Det är as nice. Wow, vad fint det är. Är det bara jag som verkligen uppskattar ett så här fint spel? Alltså när ett spel ser ut så här, jag vill mycket hellre spela det. Det gör så mycket för känslan alltså. Jag vill kolla in lite av för bilar vi hade förut alltså. Jag kommer ihåg några av dem. Men jag är väldigt tveksam alltså. Det är inte jättemånga jag kommer ihåg att vi hade. Halo Warthoggen kommer ihåg att de släppte med 3:an och det var värsta grejen. Den här bilen, var inte det här en av mina bästa bilar? Jag tror det här är en av mina bästa bilar, jag skojar inte. Jag tror den här Backmonen var helt sjuk. Den här M4 såg jag innan när vi scrollade, den är så snygg. Alltså den är otroligt snygg. Samma sak med M3 med gamla chassit. Nu är jag inte BMW-proffs, men visst är det E46-chassit va? Jag tycker det är så snyggt, alltså så snyggt chassit. Eller E30, jag tror E46, jag är inte helt säker. Den här Corvetten, det är någon... Jag tror den här Corvetten, för Regina älskade också Forza Horizon 3. För vi körde under sommaren, under 2017, under sommaren. Jag kommer ihåg, vi hade varit där på Summerburst och sen så gled vi hem. Åh, det ser ut som en Batmobil. Och sen så gled vi hem dagen efter och bara var helt slut. Och kolla den här, kommer jag ihåg också. Credits boost. Åh, man fick så dubbla pengar av det här. Åh, vad sjukt, jag älskar de här specialbilarna. Hon så här satt och bara chillade och körde och tog alla... Hon tog alla så här barn finds. Hon älskade att köra dem. Ni vet om man ska åka runt och leta efter så här skrotbilar i stugor, gratis V-box-bil. Bilar gömda i stugor runt om alltså. Vad är det här för fet? Holden djur, det är en gammal Holden, vad snyggt, jag visste inte att det fanns. Ja, det är Hot Wheels-bilarna alltså. Police Ape, den var fet. HSV. Inte, okej, okay, alltså de kan ni se. Varför ser den ut så här för? Varför har jag moddat den så här? Ageran. LP. Just det, de hade sjuka racingbilar i det här spelet. Varför? De har inte såna här bilar i vanliga Forza. Alltså i Forza 4 har de inte såna. Snygg Huracan, en Horizon Edition. Aventadoren kommer ihåg. Det här var en av bilarna vi körde mest alltså. Det här var en av mina favoritbilar. Men det var mycket, jag körde väldigt mycket. Åh, den här kommer jag ihåg. Åh ja, RCF-en. Åh, den är så sjuk. Jag kommer ihåg den här, wow. Har de den i Forza 4? Jag tror inte de har det va, eller? Lexus LFA vet att de har det här spelet som de inte har i 4:an. Konstigt, det finns också en. Åh, den här körde mycket. Det finns också en till. De har, no joke, Tesla i det här spelet. Jag vet inte om vi har en Tesla. Jag tror inte vi har det. Helt seriöst, jag tror inte vi har en Tesla i det här spelet faktiskt. Vilket är sjukt. Pagani, jag kommer inte ihåg den här. Men det känns som det är en bil jag kört mycket. Det här är en träbil. En ful bilutmaning. Eller vad har vi gjort med den? Alltså. Kolla typ sån här också. Såna här konstiga, sjuka, riktiga barnracingbilar. De har verkligen inte det i... Hey, Quartz Regatta. De har inte det i 4:an alls. Alltså. Inte det minsta. GTA Span och det är... Åh, vi har BRZ. Åh. Fatta när jag körde den här BRZ förut. Alltså jag älskar den. Det är så här ser min dröm BRZ ut. Orange och wide body kit. Fatta när jag körde den här och köpte den här i Forza. Jag hade ingen aning att ha en sån här i verkligheten någon dag. Alltså. Jag hade ingen aning. Så exakt så här. Exakt så här ser min dröm BRZ ut. Ta bort roll cagen. Jag vill inte ha en roll cage där inne. Ändra baklamporna. Och lite annorlunda fälgar. Men annars så är det typ exakt så här. Kanske stockfronten och kanske inte den här motorhuven. Kanske vanlig motorhuv. Men annars exakt så här som min dröm BRZ ut alltså. Wow, tänk att jag hade aldrig kunnat tro det ifall någon hade sagt bara du kommer ha en BRZ i verkligheten. Alltså när jag spelade in den här videon. Jag bara nej, aldrig. Det kan inte stämma. Vad sjukt! 2016 var det, 4 år sedan liksom. Jag hade så här 1000 spänn på kontot då liksom.
Ja, med typ 150 spänn på kontot. Jag kommer ihåg någon gång Regina köpte mat till oss för att inte jag hade några pengar. Och så här, jag bara, Regina, jag har inga pengar. Det gick inte så bra på YouTube den här månaden. Kan du betala maten? Vad sjukt. Jag är så tacksam, alltså. Jag är så tacksam. Dels för att hon så här fanns där och alltid stöttade. Men också så här, hur långt vi har kommit. Det hade inte varit möjligt utan er, mina vänner. Det hade verkligen inte varit, alltså. Jag blir väldigt nostalgisk när jag lirar spelet. Men jag gillar det jättemycket. Vilket bra spel Forza Horizon 3 var. Det var riktigt bra. Jag hoppas att Forza Horizon 5 utspelar sig i Dubai. Jag vill ha tillbaks den här. Kolla det här. Det här skulle kunna vara Forza Horizon 5. Seriöst, kolla. Exakt så här. Det här skulle kunna vara Forza Horizon 5 cover art. Seriöst, kolla. Så här, sjuka Dubai skivskrapor. Knallblå himmel. Det här spelet, alltså kolla. Vi behöver Dubai. Jag hoppas de kör Dubai som nästa Forza-spel. Det hade varit magi, alltså. Hur som det, vänner. Tusen tack för att ni kollat. Wow, vad kul jag haft det, alltså. Det var riktigt nice. Vi syns. Vi kör något till. Vi kör 2-3 till avsnitt på det här, alltså. Så tagga in för lite mer Forza Horizon 3. Jag vill köpa en Tesla. Jag vill kolla in Hot Wheels DLC, alltså. Så det blir lite mer fler avsnitt på det här. Tagga in för dem. Tusen tack för att ni kollat. Och vi syns och hörs. Tja då.